jag tror kan du messa Robert, vi är snart framme. Alltså helt seriöst. Alltså din paranoia är nästan lika sjuk som att den där mobilen fortfarande funkar. Du, även om den här telefonen är avlyssnad och mina sms sparas, så är det bättre att de ska hålla koll på varje steg jag tar. Okay? Har du rent mjöl i påsen så har du inget att oroa för. Så även om jag skulle ha rent mjöl i påsen, betyder det inte att jag vill ha deras äckliga fingrar där som rotar runt? Övervakningssamhället är till för att staten vill skydda oss. Nej, vi är övervakade för att staten vill ha full kontroll och makt. Vi har full frihet. På en arbetsintervju väger deras kalkyler baserat på information de samlat om mig tyngre än vad jag själv får chans att bevisa. Lägg av, det där stämmer inte. Alltså, är du rädd för den teknologiska utvecklingen och vill tillbaka till medeltiden, eller? Du är ju helt paranoid. Shit! Skitunge! Jag håller med om att jag låter paranoid. Men du är naiv, Klas. Drömmen du har om det absolut transparenta samhället är en illusion. Medborgarna kommer aldrig någonsin få tillgång till samma information som staten eller företag. Det har hänt värsta skiten! Robert, kan du vänta? Självklart är det så. Men eftersom alla vill åt makten så måste makten skydda sig. Och vad ska vi vanliga medborgare med massa information till? Den är inte till för oss att äga. Den är till för att skydda oss. Och självklart vill makten använda den moderna teknologin för att öka säkerheten. Det är inte ett nytt fenomen om vem så kallade säkerhet det handlar om. Hela internet! År 2013 så dödades över 18 000 människor i terrordåd. 18 111. Kan du sätta på den bälten? Så vad? Alltså jag offrar gärna en del av mitt privatliv om det räddar människoliv. Bravo, Klas. Vet du, av de 18 000 som dödades så var över 80% av offren i Irak, Pakistan, Syrien och Afghanistan. Men samma år dödades i trafikolyckor 1,2 miljoner. 1,2 miljoner. 1,25 miljoner. Rätt många, Klas. Eftersom trafikolyckor inte hotar makten så lägger staten inte i närheten lika mycket resurser på att göra vägarna eller bilarna säkrare. Hur fan kan du jämföra trafikolyckor med terrordåd? Fuck, det blir bara värre. Robert, bara vänta lite. Det här är viktigt. Över 1,2 miljoner människor dör i trafikolyckor i världen på ett år jämfört med 18 000 döda i terrordåd. Och på grund av det så ska alla få sina privatliv inskränkt av staten. Jag känner inte att jag får mitt privatliv inskränkt. Det är din personliga upplevelse. Du är en rik jävla människa som påstår att det inte alls är brist på mat och rent vatten i världen. Oavsett så är vinsten att liv räddas. Förlusten är att vissa känner att det är integritetskränkning. För mig är det solklart vad som äger tyngst. Så du fortsätter med ditt tunnelseende. Det är inte så konstigt, för du tillhör inte den mest övervakade gruppen du kallar för vissa. Ska du dra dit nu? Ja, men dra det vart? Vilken grupp syftar du på? Vilken grupp tänker du att jag syftar på? Jag orkar inte. Ja, men vad orkar du inte? Så typiskt att det alltid ska hamna där. Alltid. Hamna var? Men det går inte ens att diskutera typ den här tröjan utan att det alltid hamnar där. Har du aldrig tänkt på att vi kanske inte hamnar där utan att vi konstant är där? Du vill självklart inte veta vilka som har tillverkat din tröja, under vilka omständigheter och för seriöst, hur lite. Det räcker. Den övervakningskameran vill ingen se. Jag tänker inte prata från dem. Det är för att du vet att du inte har något vettigt att säga. Nej, det är för... Nej, jag ska vara tyst. Bra, jag med. Tack så mycket. Får jag prata nu? Det har hänt värsta katastrofen. Vadå, ännu ett terrordåd? Vad har hänt? Allting har läckt, precis allt. Ni vet som Wikileaks, men mer typ everything leaks. Vad fan snackar de? NSA, FRA, GCHQ, varenda organisation som har hand om massövervakning har blivit utsatta för historiens största stöld. All data som har samlats om människor, alltså samtal som spelats in, sms, alla sidor du surfat, GPS-rötter. Allting har hackats och spridits ut över hela internet. Miljarder terabyte och tusentals sidor av sökmaterialet har dykt upp. Och när du stänger ner en så dyker två till upp. Så du kan bara söka på vem som helst och få fram allt du vill. Det är internationella krismöten just nu. Sluta ljug. Men ta fram din mobil. Besök varenda nyhetssajt, det är sant. Det är snack om att internet måste stängas ner över hela världen. Och det lär ta år att rensa upp allt. Ska vi åka? Ja, vi åker. Thank you.